Nej. Alltså här var det ganska fint alltså. Ja. Bara för att. Ha det bra. Vi har det bra. Hur går det killar? Här är jag, här. Det är här är jag. Här, yes. Det är här någonstans. Det ser väldigt trevligt ut. Ja, jag, där är jag. Låter det eller? Nej. Nu går det att prata dags. Jag tror det är nästa. Eller? Det är lite innan där snett. Vi borde ju vara här. Ja, och då tänkte man gå upp på det vita upp där bara. Ja, precis bara. Där tänkte jag. Det är rygga. Okej. Nu jävlar vill jag att den ska låta här uppe. Åh, oh, jävla skitappel här. Titta! Dit ska vi! Om, är det nästa helg? En, två, tre. De ser inte så farliga ut. Du har inte varit där va? Vad var det där för läte? Åh! Ni var först! Blansa! Men nu är ni inte så farlig! Det här har hållit på 3-4 timmar! Hopplösa. Är det den sista? Ja, det är den. Fan, har jag helt missat att vi har tagit sista kontrollen. Och det känns bra killar? Ja, jag tycker jag är lite besviken att det här är lite... Om du är sviken så skulle jag säga att jag känner mig sviken. Och så tar vi upp den här leden här nere va? Yes. Ja, bara ner. Titta här.